Jag byter OR. Kör vi live. En bitter OR. Vi tar som alfa och omega. Ja, Jason ska nog komma in på live. Det var inte ens meningen att jag håller Jasons jacka. What the fuck? Oh, just det. Det var inte ens meningen att jag håller Jasons jacka. What the fuck? Oh, just det. Det var inte ens meningen att jag håller Jasons jacka. What the fuck? Oh, just det. Det var inte ens meningen att jag håller Jasons jacka. Vad hände? Vad är det? Jag ser det nu. Nope. Så får man lite år om i år. Så får man lite år om i år. And why is that? And how I Nu ska det fan funka, annars blir sur. Har du fortfarande live? Nej, jag startar den precis. Okej, då vet jag. Nu är jag live. Och nu ska min skärm inte vara widescreen på. Vad är det vi ska se? Tre stycken inne, kolla, det är ju fan festis här. Så äntligen välkomna till min livestream. Okej, okay, ja. Det vi kommer köra idag är nej Jason, vi kommer inte köra Fortnite även fast det står i titeln. Vi ska köra RP. Det är requested av Little Boy Jason. Vi ska köra. Det... Skriv lite frågor till mig först. Så kommer jag svara dem nu innan jag kör livestream. Kommer sitta och ta emot lite frågor. Jag älskar. Det vet jag att du gör, men du får ändå inga makaroner av mig. Jävla ungjävel. Rör inte mina makaroner. Sniped! Sine. Nu ska jag ta mitt loot. Alltså, sen ska jag ta min loot. Hej och hej. Ja, vad är det, Sine? Jag shout. Kan du vet du, dela min stream på din snap? Vänta lite. Det är 5 kvar på Fortnite. Jag ska försöka vinna denna gången. Ja, men var tyst och säg inte att du gillar makaron. Åh. Oh. Hallå, gammal. Hallå. Sina, vad nära döda mig. Alltså. Tjena. Tjena. Vi vann. Tjena mitt bena. Vi vann skiten.
Är Kim levande eller? Ja. Tjena Kim. Kim har live. Hej, är du live på YouTube? Jag är live på YouTube. Jo, jag kan göra sån viewerbot till dig. Lys. Jag kan göra 20 tittare nu på sekund. Hallå, Albin. Mm-hmm. Kan du testa att gå in på YouTube och... Foxy, ja. Fast du, vänta. Albin, hur fan? Nej, men du, vänta, hur fan får man igång... Vad heter det här nu igen? Hur får man igång, vet du? Vad i helvete heter det? Streamlabs OBS. Hur man får igång det? Ja. Du är ju redan uppe med det, eller vad händer? Jag vet, men inte i min stream. Jo. Nej. I din stream så säger jag din Streamlabs OBS, eller vad menar du? Ja, men kolla nu när jag går ner. Du ser ju inte The Jar och sånt här. Kim, varför ditt ljud? Ah, nej, men åh, det är för att du har... Du filmar din egen skärm och sen har du lyssna. Så har du prioriterat... Vad heter det? Fan, vad heter det? Har du prioriterat din skärm högre än dina jar och sånt? Så att de inte, så att de är liksom under din skärm. Säker? Ja, så om du går in på din Streamlabs OBS. Ja. Och sen så tar du där du ser... Typ så, din, du vet, en screen, så att du ser din Windows. Den drar du ner längst ner. Vänta, hur menar du? Du, skärmdelar eller? Det kan man inte ens göra här, för fan. Men kolla min stream. Men din stream är efter väl? Ja, sant. Men kolla, jag är inne på Streamlabs OBS nu. Ja. Mm. Och sen så ser du... Vilken är det som du använder nu, alltså för scene? Den här, My Sample Goal, och den, The Jar. Jo, det vet jag, men du vet, ditt spel, det som alltså, du visar din egen charm. Vad har du döpt den till? Fortnite, tror jag. Då drar du den längst ner, okej? Okay? Då tar du den och drar längst ner. Där! Ska jag bara... Fortnite, och så drar du den längst ner. Ska jag släppa den här nu? Jag är längst ner. Jag kan inte se var du ska släppa den, för den är efter, men... Ja, men jag håller tills du ser. Vad är det sista grej? Alltså, där vid sources. Ja, där längst ner ska du stå och trycka den emellan. Det är typ ett liten mellanrum däremellan. Ja, där är litet mellanrum. Jag ska släppa den där. Ja. Så. Ja. Släpp den där. Ja, jag har gjort den. Jag kan inte säga, men ja. Mm. Det går ändå. Är det verkligen den som är din sunscreen? Jag tror inte det. Vänta, nej, här är stream. Jo, det är den där, stream är det. Vad stream, var ligger den längst ner? Stream ska vara, men alltså... Är dina sådana sources aktiverade då? Jag vet inte fan man aktiverar det. Högerklicka på dem och sen trycka aktivera. Det går inte att högerklicka. Vänta, där kom något. Det finns inte Activate. Är det så viktigt att man gör och sånt då? Nej, men jag vill... Har du fixat detta nu så har du verkligen... Nej, så där. Jag fixade för länge sedan. Jag kommer inte riktigt. Där är så. Så den sista killen är fan... Är det inte så att jag ska flytta det här? Hallå, Fille. Ja. Ska du köpa Jonas Lick? Ingen aning. Men vänta, det står ju Go Live här. Du har lagt in en sån så att man kan rata. När man kommer in på länken kan man inte ens kunna hitta. Vänta, va? Hur fan? Var ser du?
jag trycker på support the stream. Och sen när jag kommer in, där har du inte ens något som man kan donata till. Vänta, hur fixar man det? Åh, kolla YouTube bara. Jag pallar inte förklara det, tar ju någonting. Hej Kim, tjena. Han är mitt största fan, okej. Okay. Bob Lemke Bengtsson, välkommen till streamen. F233, välkommen till streamen. Oliver Andersson, välkommen till streamen. Du är igen. Pride, det låter som en bra person. Det står Pride. Oliver, vad är det? Många kollar, 5 stycken. Det är ju King Kong Luftballong. Men... Jag tycker synd om F233. Varför? Jag tror han svällar. Hon sist är också nu, alltså jag kommer... Kör med kruken. I won the game, 6 kills. Ja. Get on my häcke. Vi tog dem med 16-0, Albin. Easy win. Jag vet ju, de har 16-0, ja. Och de är typ eagle och sånt, så det är fan Victory Royale, alltså. Inga landslag, kiss. Oj, nu skickar de fyra tjejen snabbt. Sen har hon det. Ja. Leksand och Victory Royale. Vänta. Så. Jag har fixat 2 skärmar nu. Fett nice. Oj. Fick den idag. Alltså inte gick jag live på Twitch nu eller? Jag var på vad du hade ställt in. YouTube är lök. Nej. YouTube är riktigt lökigt. Fan, han fixar det då. Jag vet, jag vill börja streama Twitch sen. Kör med krykan 06, vad fan menar du med det? Ja, sinne gott Victor i Real. File. File. Men du, Oliver. Hallå, F233, kan du skriva någonting? Jag tror att... Jag är rätt säker på att den bästa spelaren som vi hade kunnat möta hela turneringen var Ojo. Han där Philip Ojo underscore 4747SASKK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 
Varför tror du det? För att jag har sett dem och spelat på servern och sånt. Och de verkar inte jättebra. Vad fan, det här var ju inte whitelist igår. Eller var det skog? Jag kör på. Kanske inte var skog. Vad fille ska du köpa GTA? Men fan, mycket ni tjatar. Jag bara frågar, CP. Ska du köpa GTA? Ska du köpa GTA? Ska du köpa GTA? Ska du köpa GTA? Han ska köpa GTA, jag var honom. Men okej. Ska du köpa det? Ska du köpa det? Ska du köpa GTA? Jag kommer inte köpa om du inte köper. Köp om du vill. Jag kommer inte köpa om du inte köper. Okej. Okay. Kommer du köpa? Kanske. Kanske. Om du kommer till kyrka och prästen frågar, vill du gifta Katrina? Du säger kanske. Vadå kanske? Men alltså, jag gillar att det inte är whitelist här.
Det, alltså det står inte att det är whitelist, ändå så är det whitelist, det är ju GG. Mm. Jag vill inte slösa mina pengar. Visst det skrev, det står så. Men jag kan ge för en rödning. Nej, det låter som dem. Kolla här. Det tar han typ skitlång tid. What the fuck, har han, han har inget liv. Här. Vänta, enable to find Steam. Jag sa, fan. Okej, dags för lite RP. Men om ni köper kan vi ju köra allihopa RP. Olli, ska du? Ja. Kung. Jag också. Men Phil, om man frågar dig så vet du aldrig. Man typ ska möta stan. Vänd. Hallå, Fille. Albin. Ska du köpa kit då? Men kom igen, Airy på inte. Okej, okay, först kul. Ska inte ha plats. Du är mutad din kort. Åh, så synd om kon kan. Och nu ser Albin. Tjena. Vem var det? Jag syns. Vem var det som man muta? Jag. Det är synd. Alla får liksom snacka av. Men jag rappar inte bara. Start. Fille, kolla nu min stream. Ja, jag kollar. Gör du? Jag lyssnar inte på musiken dock. Jag hälsar dig vännaste land på jord. Det är inte jag som lagt till den om du undrar. Har du musik då? Nej. Eller jo. Fast inte jag. Det är ju RP. Ladda skitmycket. Jag vet, men det är bara för att alla polisbilar och allting sånt ska lösa in. Då ska jag joina servern där alla sitter nu. Jag vet, men det är bara alla för att alla blir. Ska vi joina där servern de sitter? Ja. Gör man det? En VN-servern är där 2. Jailbreaken är där 0. Minigame är där en. Vilken hemlighet. Jag är utanför stationen. Jag ser bara kom. Ja, men det är inte där. Min dom blev slått. Ja, jag är inne på CS. CSGO? Oj. Det finns ingen CS. Sa du? Det finns ingen som heter Sales. Nej, jag hörde inte vad du sa idag. Sorry. Det finns ingen som heter Sales. Concrete, vadå? Concrete, likar, vip, vad fan säger du? Är du döv? Det finns ingen som heter Sales. Men Oliver! Albin. Vadå? Det finns ingen som heter CS. Men jag menar inte på Disco-servern, jag menar Disco, alltså du ska köra GTA, men jag ser inte på CS-servern. Ja, men du kan ju säga det.
Pille, kollar du fortfarande? Ja. Du är ingen polis, du är... Vi vann första, det är kul. Jag vet, men jag försöker leta efter... Fille, kolla mina Gucci-tofflor. Jag tar det. Vad får man istället? Massa saker på servern, typ skins och sånt. Eller typ skins på servern och sånt, typ bara Batman och sånt skit. Nej, där är en, där är en. Hjälp en. Syn! Eller nej, det var inte. Jag ska spela solos. Ja. Oliver. När ska du köpa GTA? Filip, har du köpt GTA? När ska du köpa GTA? Sätt typ så att du inte bara mutar dig. Vadå? Varför kör du på mig? I Discord. Hörru? Jäkla lallar. Oj. Ej, jag tror fan det är Robert här. Ej, det står C63 AMG här. Kan man ha kärningsägg Nej. Ja, det går. I Forsen, vad jag menar. Nej, i GTA. Kan man ha det i GTA? Mhm. Kan man ha Toyota Supra? Kan man ha en Toyota Supra? Ja, jag kan visa om du går in i min stream. Kan man ha en tysk attackhelikopter? Nej. Nej, vi har inte sett det. How to snow bike? Snow bike? Snöcykel? No, I'm going to play snow. I love snow bikes. I love to snow bikes. I spela Forza. Flämt i fan. I spela GTA. Jag kan köpa en kurran en sig. Om jag vill. Ja, kan köpa en BMW. Men det vill jag inte, det är Pride. Jag förstår dig. Köp som gåva. Du där. Köp åt. Varför kör du på mig innan? Nej, du köper åt mig. Och hur fan har du parkerat bilen? Om jag köper till dig, köper du åt mig då? Nej. Nej, jag kan köpa åt det bordet. Hur fan knappast råd till Nocco? Hur fan ska det gå till? Aha, han är ju... Mycket pengar nu. Alltså han vet att man måste ha en mic för att uppleva. Jag har min mic. Hör du mig? Jag har också min mic, mina bror. Så jäkla dålig att spela med. Jag kan tämma en körningsäger, så kommer jag köra ifrån i polisen. Mia Khalifa before they were famous. Okej, han slår mig! Nej, slå tillbaka då! Detta är ett polis. Poliserna får inte slå. Ta till min cykel igen, förstår du? Exakt. Tyr du ner dem bara för att de tog din cykel eller vad? Motorcykel, ja. Jävlar, oj, nu får ju fan. Ja, det ska de ju inte göra. Nej. Så lite Indian prick outside in. Köra Forza, men 20 fps var inte fel. Han är knockad i en kvart nu. Han är knockad. Nej, men alltså han... Vänta, blev han knockad i 15 minuter på den servern? Ja. Palla. Resent. Var det palla? De flesta brukar vara typ 20 minuter. Jag vet. Jag tror 20 minuter är bra. Vilka minigam och så är... Man vill ju inte att de ska vara ett... Man vill ju att det ska vara ett tag, annars kan de bara komma dit och röra igen ju liksom. Jag vet.
Men kolla, han slår av. Han slår av. 15 han slår mig från min motorcykel. Så att då slår jag tillbaka. Och sen blev han knockad. Och nu är han i veckan kvart. Typ så att han snor din motorcykel. Ja. Då får du väl... Ja, då... Ja, men jag är inte polis. Och nej, jag hade inte fått skjuta då. Jag hade fått dra fram betong om han hade börjat slå mig. Men jag, eller taser, men jag får inte skjuta. Han skjuta varningsskott i benet. Nej, nej. Alltså det är bara om de är beväpnade. Som, nej, det har du aldrig fått. Det beror på... Det är på andra sätt. Ja. Men alltså du... Om de är beväpnade så får du dra pistol. Om de har kniv eller liknande så får du dra pistol. Men, eller om... Men du ska egentligen skada han så lite som möjligt. Liksom om du har... Om du märker att han långt ifrån... kommer med en kniv. Då kan du dra din taser. Men annars ska du alltså... Alltid dra... För det är väl olika... Vapen. Olika regler på olika servrar. Ja, men de flesta brukar vara liksom... Som IRL. För det är nog RP. En gång körde jag RP och sen så... Jag körde RP på min förra dator. På ett annat... Innan ett annat Steam-konto. Ja. Jag kan inte komma in på det Steam-kontot längre. För det första är jag vaktbannan på CS på det. Och sen har jag glömt lösenordet. Mm. Vänta, har du GTA? Jag hade. Jaha. På min förra dator. Kan du inte köpa ny? Det är bara 150 kronor. Ja. Hur mycket kostar det? 150. 150? Ja. Skojar du? Nej, jag ska inte. Bara? Ja. Köpt. Jag har köpt. Kan du köra roleplay med mig? Och Oliver och Filip om de ska. Fast grejen är, jag kan inte köpa det just nu. Jag kommer inte kunna köpa det för några dagar ändå. Mm. Men om det är då så kan du köpa det. Det. Jag tror det kostar typ 500 spänn fortfarande. Jaha, nej. Inte just nu. Där! Just nu tycker jag det är skitkul med Forza. Ja, det är det. Jag har en bil. Ja, det var någon som säljer på Action. Sin jävla McLaren Senna jättebil. Ja. Den är skitbra. Hallå, grabbar. Hallå, eller? Jag köper inte om jag vill inte då, va? Sen är sönder. Nej, Oliver, vänta till jag köper det. Jag köper den några dagar. Du har redan köpt det. Har du köpt GTA? Ja. King! Vilket språk ska man välja då? Sverige. Tyska. Men alltså, blir jag sönder? Alltså, alla bilar går sönder. Ryska. Suka blöd i dina sjöj. Visst han. Det finns bara engelska. Det är data, det är skit, va? Det var GTA. Okej, jag kommer snart se jag kan köpa spelen och så. Olle, du råkar köpa GTA 4, är du seriös? Nej, men det är det vi spelar väl. Ja. Ja. Det är där man GTA 4. GTA 5. IV. Jag vet att du skämtar, men om du inte skämtar så är det synd om dig. Nej, ni spelar väl inte V. Jo, det är klart du spelar V. Men jag ska GTA Grand Theft Auto V. Det spelar ja. Inte. Nej. Tack. Ja, vi spelar GTA V. GTA V. Men spelar ni femman eller fyran? Femman. Ja, det är bra. Och elvan. Eller nej? What the fuck, tre tacobilar på raken. Plus en i korsningen, what the fuck. Jag kommer snart. Och en till alltså! Ja, tack, hej! Snygg kära. Tack mannen, tack. Kan man åka med? Ja, jag kommer, vad vill du? Ja, King King. King Kong, King Kong. Hej och hår. Hur fort går den? Jag vet inte, den toppar typ 300 rock. Jäklar. Var ska du någonstans? Vad sa du? Var ska du någonstans? Ja, jag har ingen speciell stans att åka, jag bara... Ja, jag skjutsar lite bilfirma, sen måste jag väg på lite business. Ja, visst. Fan, vad han kör! Jag vet inte om man är så lite uppsikt inne i...
5M. Va? Vad händer om man är så jävla toxic i 5M? Vänta, jag säger så. Tack så mycket. Ha det bra. Sorry, Kim. Alltså, om du är toxic i 5M. What the fuck, de kör med motocross här inne. Alltså, du... inget speciellt, men... alltså, du ska försöka vara så lik din karaktär IRL som möjligt. Tjena, grabbar. Hallå. Vad händer? Ja, ah, okej. Okay. Damerna först och det är jag. Vad sa du? Är du i bilförsäljning här? Nej, jag kom precis hit. Jag skulle ner och köra och kolla lite bilar. Jaha, vet du vad vi gör eller? Han kommer inte att gidra inte. Ja. Nej, jag gidrar inte. Voilà, min kostym. Det kostar 2 lax. Plus 5. 2 lax, vi kostar 200 lax. Aj, dra inte. Är du vår biffkällare? Nej, jag är inte biff. Jag är inte biff. Men, alltså. Nej, jag har ingen koll. Jag kom precis hit. Mariana smakar bajs. Ah, vänta, jag tror inte man får dra ner det själv. Vad skin alltså. Oliver. Ska jag hjälpa dig ladda ner 5M sen? Fille, ska du köpa det eller? Jag vet inte, jag ser. Vad kostar 5M? Nada. Hoppas jag. Ska jag snurra deras motcykelbok? Nej, kan jag inte göra. Det är powerplay. Åh jävlar, de kör som dårar här. What the fuck? Men alltså jag vill köra som troll, typ kör inte och skita folk. Nej, det ska du inte. Du kommer bli bannad lika snabbt som du kom in. Vad händer? Eller så får du livsstilsfängelse, det är typ en ban. Vad kan man göra i fängelset? Yeah. Ingenting. Kommer inte faktiskt. Jag laddar in här för spamba lite. Så ja. Benny, man är inte driftig. Du har kuk under skon. Du är mad. Du med den motherfucker. Vad fan hände med han? Oj, sorry. Vad fan hände med han? Han bara despawna. Fryser du inte utan tröja? Vadå? Fy fan. Eller... Är det inte kallt? Nej, vadå kallt? Är det skönt? Men det är ju... Kolla här. Är det inte kallt med tofflor och kostym eller? Nej, alltså det är Guds tofflor. Vad är det för jävla nivå? De håller värmen jävligt bra. Ja, vad fan, strumpor i tofflor alltså, nej jävlar. Nej, men alltså det är så det är fint, vet. Kok i rom. Fint. Nya modet. Nej, det är live stream på Beja. Nya modet. Kok i. Ja, fan, nu börjar de hetsa. Nya modet ska visa det här. Sa du? Kim, jag kollar på din stream. Nya modet ska visa det här. Visst. Nej, han hetsar, han svarta killen hetsar, slår han. Jag vet, alltså kolla, de omringar mig sånt nu. Dra ner mix! Okej, vi hörs. Jag ska dra.
Jävla lallare. Rip mer i Maria. Kallar du mig lallare? Hörru, man får fan inte blotta sig på offentlig plats. Oj, förlåt. Man får inte blotta sig på offentlig plats. Vad sa du? Man får inte blotta sig på offentlig plats. Men jag ska gå och spela lite Minecraft så ses sen, grabbar. Minecraft? Ja. Vadå, du sa ju att vi skulle köra. Vad fan är det? Du sa att du började lira fett mycket. Jag var med om en brand, så jag vet inte, de försvann. Du sa till mig om jag, när jag började köra Minecraft. Ja, det var det enda som försvann. Åkte ni ner öronen också, tog gärna på vägen. Det var ingenting, jag skulle ändå inte spela. Jävlar! Alltså de här, jag är... Men vad heter det, jag kör på GTA imorgon. Okej. King Kong, King Kong, hej då. Jävlar! Konto, så jag måste få tillbaka dem. Ja, jag närsis brusis. Vad sa du? Mamma hade tagit pengar från mitt konto, så jag ska få tillbaka det sen. Rep, big minus rep, mamma hacking, taking konto and everything. Jag blev lagt på sånt här. Hur mycket kostar en kedja? Så jag vet vad alla är. Hur mycket kostar din kostym? 20 lax. Ja, 20 lax? Min kedja. 20 fisk. Och mina skolkostar. Nej, alltså gudstaflarna, de kostade 20 hästar. 20 hästar. Ja, precis, det är 20 kronor. Du är väldigt hungrig kille. Mina huvudor kostar 35 kossor. Jävlar, det är mycket det. 35 kossor. Aj, så. McLaren Senna är jättesnabbt. Jo, faktiskt! Jag har faktiskt sett en sån IRL, har du det? Oh. Nej, det har jag inte faktiskt. Men nej. Jag har sett i Forza, har du det? Nej. Jo, jag har kört den i demo. Har du kört demo, ett jävla noob? Exakt! Va? Tror du inte jag har sett den här? Jo. Jag skickar bild i Instagram. Jag har också sett den, minst när vi såg den under skynket där, Oliver. Va? Minst när vi såg den under skynket. Under skynket? Under skynket! Det är inte ens säkert att det var en senna. Jo! Det var en senna. Det såg du på vingen och sånt, det sa du till mig. Jag hade dumma kurjal under skynkan. Under vadå? Under din skynka. Jag ska dra, grabbar, vi hörs. Ah, hej då. Trevlig kväll. Pappa niggar på mig. Ja, nej, förlåt. Jag har inte gjort om. Hallå, kolla, ni fortfarande. På din stream? Ja. Men jag laddar ner. Nej, nice, jag har startat på, eller? Aha. Ta din RS6 och kör iväg nu. Du, jag kan visa. Jag stissar dem med dig nu. Jag ska enkelt vara, inte snäll. Ta nu RS6 och kör iväg. Hallå, du ska väl inte vara polis, Hugo? Eller vad heter det? Du ska väl inte vara polis, Oliver? Nej fan, polis är fan. Men poliser kör bara sådana där äckliga bilar. Men när man kör... Vet du hur snabb XC90 är? Jaja, men man kan göra ännu snabbare bilar om man är kriminell. Ja, fast det ska... Nej, fan, inte kill vara kriminell. Jo, då kan vi döda dig fan. Ja, men kommer du i fängelse så är du ju fucked. Kom då, hitta mig då! Vad händer ens om man kommer i fängelse? Ska man escapa? Man bara sitter där. Nej, det kan inte. Ja, du kan springa runt lite, men ja, det är inte så skoj. Men alltså, man bara sitter i en cell. Du släpper ut mig i fängelse då? Ja, enkelt. Ja, eller? Men om man inte blir... Sen ger du oss ditt hus. Ja. Och så ska vi använda det för dina kompisar. Sen så blir du också kriminell och blir kickad och sådär. Jag vill inte så mycket, men det är för tråkigt. Fast skippa när man kickar och server, bara ge oss husen. Ja. Nej. Alltså, jag kommer aldrig ge ett vapen. Kommer du aldrig ge oss ett vapen? Vad tråkigt för fan. Vad ska vi göra på spelet då? Ja, ni får fan gå med i ett gäng och köpa vapen. Okej, jag ska köpa vapen, sen ska jag ta din hus. Får jag göra det?
Vadå? Fast du kanske kommer undan med din snabba ex. Och så var det Zeus, det finns ingen som heter Zeus. Jo. Nej, det finns elchockspistol. Allt om Zeus. Stungan. Stungan då, förlåt. Förlåt, jag ber om ursäkt. Stungan. Pride AF. Like you, yes. Oh, det är en militär, det är en militär. I got the small D, guys. Ta en R6 då. Det är en militär! Fan, han följde inte efter mig. Kan man köra Audi i det spelet? Alltså, det var en polis. Fattar du, vet du vad jag kommer göra? Jag kommer köpa den skitigaste bilen, sen kommer jag köra ifrån den här polisen. Alltså, det är så det funkar. Kim, ta en R6, jag vill säga. Men det går inte, jag måste ha pengar. Jag är inte gängkriminell, så jag har inte de pengarna på en dag. Nu kör vi rött ljus här, men det gör inget. Och sen drift. Här ska man vara försiktig. Alltså det är här surrade med polisen så in i helvete. Och det var en där framme. Fan. Vänta. Fan, det är därför man inte kör. Let's go after him. Where's he going? There. Är det ens en riktig polis? Fan, jag kan inte köra, det är powerplay. What the fuck? Okej, då var det inte riktigt, då kan jag inte göra något. Eller i och för sig, det var en MP. Här, här! Här står inte jag ett Cypern, Oliver. Oliver, kollar du min stream? Oliver?
Hej, den polis. Och där står BMW M4.